Välkomna hit. Nu ska ni få höra en historia som inträffade när det här, mina gäster som sitter här bredvid mig minst anade. De träffades och blev förälskade i varandra. Och sen kort efteråt så fick Danny reda på att han hade den svåra obotliga sjukdomen ALS. En neurologisk sjukdom. Och nu sitter ni båda här, Danny Fransson och Johanna Strandberg. Välkomna hit. Tack. Och vi kan säga det att du har lite svårt att tala. Ja. Men vi har kommit överens om att Johanna kommer att tala istället för dig. Men vill du säga någonting så gör det. Mm. För det här är en del av sjukdomen, att musklerna förtvinas. Visst är det så, Johanna? Ja, så även talet försämras. Jo. Men ni är ju förhållandevis unga båda två. Hur gamla är ni? Ja, oj, nu får man ju tänka. Du är 26 och jag är 27. Ja, och det är ju ovanligt. Man hör ofta prata om ALS drabbar människor som är mycket äldre än så. Mm. Men berätta hur det var när Johanna, när ni träffades. Det var ju genom din syster. Så första gången var när vi båda gick på gymnasiet, så hängde vi på universitetet mycket då. Och jag var med min barndomsvän som var kompis med din syster. Så vi var väl på samma fest en gång. Och du kollade in honom? Jag kollade in honom. Väldigt, ja, han var rätt snygg så. Stämde verkligen överens med hur jag tyckte att en kille skulle se ut så. Så jag började stalka dig. Jaha, du börjar på sociala medier. På sociala medier. Och nu vet ju du, om nu det är lite svårt att förklara, att han hade lite koll på dig också. Det hade du. Ja. Och vad var det som gjorde att ni, det här var gymnasiet. Sen gick det ett tag, va? Eller hur träffades ni igen sen? Nog 8 år gick det nog, va? Och sen skulle jag anordna möhippa då åt den här barndomsvännen och bjöd Dannys syster. Så då kom det här upp igen när jag frågade, jaha, hur är det med din snygga bror? Och då sa hon, men tittade på mig mer seriöst denna gången och sa att ni borde verkligen träffas. Ja. Så den kvällen där så skrev jag ju till dig. Skrev och föreslog att ni skulle ses? Ja, gjorde jag det direkt? Ja. Ja, typ Sandra tycker att vi borde träffas. Ja. Men det roliga var att du tänkte skriva. Du hade också tänkt skriva. Som inte jag hade gjort det så hade du gjort det. Ja, så, men hon hann före. Du var ju en, inte alls som du är nu, du var väldigt rörlig. Du var en som gillade att springa. Och vi har en bild på dig. Det var inte vilken sprinter som helst, utan du var väldigt bra. Vi har en rolig bild. Du är faktiskt målad i ansiktet där. Det är du som är i mitten. 1500 meter var du bra på. Ja, bland annat. Bland annat, ja. Det här är ju så grymt när det kommer ett sånt här besked. För ni träffas och ni blir direkt förälskade. Det tog inte lång tid. Vad sa du? Nej, det tog inte lång tid. Nej. Och kort efteråt så får du reda på att du har ALS. Och hur fick du reda på det? Det var ju då efter tredje dejten. Så kände vi väl båda att det kändes bra. Och du ville väl vara ärlig med det här tidigt, att du utreds för en sjukdom att det lutar mot ALS. Så man kan... Hur reagerar du då? Det är en sån här sjukdom som man... Alltså jag kan ju säga att jag är tacksam att du skrev ett sms, för jag vet nu hur jag hade tagit om jag hade fått det så här. Så du skrev ett långt sms och jag fick tid på mig att liksom smälta det, bearbeta det. Och tyvärr så är ju ALS en sån sjukdom som inte är så uppmärksammad. Jag kände ju till Ice Bucket Challenge, men inte vad ALS faktiskt innebar. Så jag började googla och blev ju helt förtvivlad. Och det var ju en sån overklighetskänsla. För man får ändå upp en bild av, när man blir kär så får man ändå upp en bild av, ja, men det här kanske blir vår framtid och så här kanske vårt barn ser ut. Eller så här. Det går ändå ganska snabbt när man får sådana känslor. Så allt det vändes ju upp och ner. Hela den här bilden, och man har ju massa föreställningar om den här kärleken, hur det kommer se ut i framtiden. Då bara, nej,
det kanske inte alls vara så länge som man hade fått en bild av i huvudet. Och så himla tragiskt att det är en så ung person. Så det var många känslor där. Som, Och jag kan tänka mig att du skrev också så att Johanna skulle få tid att känna om hon ville fortsätta. Var det så? Ja, jag ville vara tydlig. Tydligt. Men sen så kom de här starka känslorna tillbaka till dig igen, Johanna. Ja, nej, men det kändes inte som någon tvekan om att jag... Alltså jag hade ju redan... Hade inte jag fått det meddelandet så hade jag ju varit väldigt säker på att jag vill fortsätta. Så jag skrev en massa i, ja, men, som dagbok ungefär och resonerade med mig själv. Och varför skulle det vara annorlunda nu? Både du och jag förtjänar ju att fortsätta upptäcka och se vad det är. Vad vi kan bli. Så jag hade ju redan bestämt mig, insåg jag. Och hur länge sedan är det här? Ja, var våren 2016 som vi började träffas. Och då, för det är inte så länge sedan. Nej. Och då var det så, Daniel, att då hade du ganska små symptom. Du haltade och var obalans. Ja, väldigt lite. Det märktes ju nästan ingenting. Nej, det märktes ingenting. Så det började ju här i vänster hand att du började känna svaghet. Och sen muskelryckningar. Och sen att du började... För det såg jag ju när vi träffades att du haltade lite. Men då på ett år att det har gått till att vara i permobil. På ett år. Ja. Och ni hann ändå resa. För vi har bilder från en resa ni gjorde. Vart åkte ni? Oj, vi har åkt till Teneriffa och Kreta inom detta året. Ja, för ni ville verkligen passa på. Och här är bilder när ni är på en av era resor. Och kunde ni njuta av det ni gjorde utan att sjukdomen hela tiden kom över er? Det blir ju i vissa moment så kan det finnas frustration. Men det är inte som att den tar över det fina. Eller så. Det finns stunder som vi börjar mer och mer inse det här med handikappsanpassat. Att är det inte det, då blir man väldigt frustrerad och kanske blir upprörd över att det borde inte vara så här svårt. Då påminns man om att du är faktiskt sjuk. Och så har du aldrig varit på semester innan. Liksom. Om det är mycket trappor till exempel. Men det viktiga är ju att ni är ju samma personer inuti som ni var när ni träffades. Och du ser ju ut som du gjorde medan din kropp försämras. Men är det så att det ändå är samma person du ser, Johanna, som den du träffade? Ja, absolut. Ja. För det här är ju en sjukdom som just är framförallt påverkar musklerna. Det är precis lika smart om inte smartare. Ja. Hur kommunicerar ni? Verbalt och... Och sen... Hon talar lite långsamt. Du talar långsamt. Vi försöker jobba på det här med lyhördhet och tålamod från båda håll. För det är ju lika frustrerande för dig att tänka så snabbt men inte få ut det. Nej, för det är ju det som är att man inte får ut orden på samma sätt. Jag tänker också på, det finns ju tekniska hjälpmedel. Har du börjat använda det? Lite. Börjat testa ögonstyrningen. Ögonstyrning bland annat, som är en utvecklad teknik nu. Men sen händer ju någonting helt mirakulöst får man säga. Kanske det. Ja. Ni bestämde er för att skaffa barn. Ja, vi tänkte att vi pratade lite om hur det skulle vara. Och vi var ju väldigt, väldigt trygga redan i vårt förhållande. Så det blev, efter ett halvår ungefär så blev det att vi bara, men blir det så blir det. Händer det så händer det. Och så blev det så. Du blev med barn och ni har fått en liten kille. Jajamän. Neo heter han. Och sen, vad är det, 2,5 månader sedan? Det stämmer. Han är faktiskt här i närheten. Vi ska be att få in lilla Neo här.
Och det är farmor som kommer. Ja. Vi har redan blivit helt kära den här lilla. Ja. Ja. Hej, Lisa. Ja, så fin. Hej. Ja. Hur kändes nu det här då? Det måste ha varit fantastiskt. Nej, men... Nej. Blir du arg? Blev han arg direkt? Ja. Du får, kanske han vill inte sitta så där kanske. Nej. Oj, oj, oj. Så ja. Mm. Han är som bebis, han tyckte inte det var lika kul här. Nej. Det är spännande. Jag har sett bild också där du har honom i knät, för du kan rulla runt med din permobil med honom också. Ja. För det är ju så, Johanna, att ni vet ju också att det blir, man blir inte bättre från den här sjukdomen. Nej. Hur tänker du? Hur jag tänker? Ja. Ja, i vilket... Nej, men jag tänker, det är ju så när man får till baby, då blir det liksom ett barn. Då blir det mer att man tänker ännu mer på framtiden. Mm. Men vi har väl det som inställning att vi har ju det bra nu. Vi är ju nästan... Vi är ju typ lyckligare än någonsin egentligen. Mm. Så det med att sjukdomen blir sämre, alltså vi tar ju steg för steg. Mm. Visst, vi gillar att ligga steget före vad det gäller hjälpmedel. Ja. Men det är inte som att vi känner att slutet är nära. Nej. Verkligen inte. För att hade vi gått och tänkt så hade vi, alltså vi hade ju varit helt förstörda. Mm. Så det finns ingen anledning till det. Utan vi har ju med oss det sen innan. Att allt som inte är nu är ju en illusion. Mm. Så det är onödigt att bygga upp rädsla innan. Ja, ja, just det. Mm. Jag tänker att det ni gör är ju det man önskar att alla människor skulle göra. Ni lever liksom här och nu. Mm. För det är det ni vet. Mm. Finns och, inget annat. Det finns inget annat. Nej. Vad, när ni bestämde er för att vara med här, hur tänkte ni? Oj. Det är vi ganska säkra på, va? Att försöka uppmärksamma att den här sjukdomen finns. Och att den finns i yngre åldrar. Mm. Det är så lite uppmärksamhet kring den. Mm. Det görs inte så mycket tyvärr. Även om det är en liten grupp som drabbas så drabbas de hårt. Mm. Och familjerna med. Och ni vill uppmärksamma, för det är så viktigt med forskning och bromsmediciner. Och, För runt om i världen nu så händer det jättemycket med mediciner. Men det är väldigt begränsat vad vi får prova här, tyvärr. Ska vi se om vi bara får titta lite på hur Neo ser ut. Han är så otroligt gullig. Man vill ju se. Fram. Nej, han har ingen lust riktigt. Jag vill inte, men du kan se pappa. Det fantastiska är ju att det krävs ju bara att Neo tittar i pappas ögon så kan han börja skratta. Eller hur? Ska du lägga honom i pappas famn här? Då har vi nästan lite stöd. Ja, det kanske blir svårt. Jag är inte sugen. Ja. Det kanske blir svårt. Han verkar inte så nöjd. Hörrni, jag är så glad att ni kom hit och berättade och vi uppmärksammade sjukdomen ALS. Och lycka till med Neo, verkligen. Tack för att ni kom. Tack.